Idag ska vi spana in Shiseidos nya makeup. Shiseido är kända för sin fantastiska hudvård där man jobbar mycket med konsistenser och texturer. Och det är det tänket man har tagit med sig in nu i den här nya makeupen. Och den här makeupen delas in i 4 olika kategorier. Man pratar om dew, gel, ink och powder. Och jag ska nu lägga en makeup med produkter från de här olika kategorierna som funkar både till vardags eller om man väljer att jobba med lite mer färg så kan man också ha den på fest. Och jag tänkte börja med den här kajalen som finns i massa olika nyanser. Jag väljer en mörklila idag för det passar väldigt bra till gröna ögon. Och den här kajalen är en av stjärnprodukterna och eftersom den har en sån krämig konsistens så funkar den både som eyeliner och kajal. Men du kan också sudda ut den på ögonlocket som en skugga. Och om du vågar så funkar den såklart också att ha på ögonbrynet. En annan stjärnprodukt är det här krämiga rouget som finns i nyanser som funkar både för shading och som jag kommer göra idag som ger en mer naturlig rodnad. Highlighten som hör till dew-kategorin är en riktig multiprodukt. Den funkar både som highlighter på kindbenen såklart, men också väldigt fin att lägga på ögonlocket och såklart på armbågen och läpparna. Det sista jag ska göra idag är läpparna och det finns flera olika produkter inom läppsortimentet, men jag kommer jobba med ett matt läppstift som hör till powder-kategorin. Och det har en fantastisk form, det här fyrkantiga, som gör att den är väldigt lätt att lägga på. Du behöver ingen läpppenna för att få snygga konturer. Och det som jag gillar framförallt med det här läppstiftet är att trots att det är matt så känns det aldrig torrt på läpparna. Om du föredrar en glossy finish på läpparna så finns det ett gelgloss som blir alldeles spegelblankt på läpparna.